Jonsson, vad snackar du om nu? Du sprang ner och skrek en sak. Det är en massa barn utanför dörren. Nej, det här är inget bra. Nej! Va? Nej! Jonsson! Vi måste ju flytta nu. Vi måste flytta nu? Fan. Nu finns det kommer, alltså, våran hyresvärd kommer kasta ut oss. Ska vi gå och hälsa? Vi måste hälsa. Ska vi gå och hälsa? Tjena på er! Hallå! Tjena! Men boys, ni får vara tysta om var vi sitter någonstans. Bra. Ha det bra boys! Tjo! Vad fick du för något av dem? Jag fick ett tuggummi. Nu har vi fått lite leverans. Vi känner några på Vitamin Well, så att de är så jävla grymma. Så att de skickar över lite dricka till oss, så vi kan... Tjena! Det är bra? Det är bra, själv då? Ja, det är bra! Eftersom all Vitamin Well inte fick plats i kylen så ska vi nu bygga en tron av Vitamin Well i tanken. Så vi får se om det blir nice. Då var vi klara med tronen. Ja. Fast är du nöjd? Ja, faktiskt. Det blev bättre än vad jag trodde. Ja. Man kan ju bygga en fetare tron med mer flaskor. Så ni kan ju skicka mer om ni vill. Nice. Så om man undrar var Jonas sitter så kommer han alltid sitta vid tronen. Uber! Då har vi precis hoppat av vid Ikea. Ja man. Och jag har en peruk på mig. Jonsson hatar det här stället. Nej, jag hatar inte det här stället. Jag hatar att vara på det här stället. Här är Gerton. Ska vi ta den här då? Det är så sjukt med alla namn på Ikea. Du vet, jag heter Gerton, Linmon, Micke, Torbjörn, Kuggis. Och det var allt. Så, 3914. Jonas, står du för det? Nej. Vem är det som står för det här? Pappa. Gör det! Kom igen, då boll! Nu kommer han att leverera grejer från Ikea. Tjena. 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 Hej, let's go. Det här är allt vi har handlat som ligger här. Det här är en bänkskiva och lite sånt. Och nu tänkte vi sätta upp det. Japp. Och Jonsson har redan satt på sin filt. Ja, jag vill tillägga också att alla vi har som en regel att alla fick en filt var. Men Jonas snikade med en liten extra luffarfilt här. Ingen aning varför. Jag älskar att borra. Medan jag borrar så hamrar Jonas. Och han har pluggen i munnen. Det är så han rullar. Det börjar likna någonting. Om man går in här så har vi ett nice litet bord. Där man kan sitta och ha kaffe och kanske käka lite gott. Och så om man kollar här så har vi all rekvisita. Om ni har kollat på stigfilmen så det här hänger allting ihop. Och där är Jonas kaffe då. En liten soptunna. Så glider vi in här. Och sen så då har vi en liten fin hylla här som jag håller på att skruva på. Glider vi in hit. Så har vi, här har vi alla våra kameragrejer. Som ligger fint. Och sen ska vi också göra så att det ska gå en laddsladd som går hela vägen här. Och så ska den hänga här. Så att man kan ladda kameran och allting. Så att den här då, ska vara här liksom. Vi börjar få lite ordning och reda. Vad tycker Jonas? Det känns bra. Nu börjar det bli klint. Men man är trött efter den. Snickarlektion liksom. Det var allt för våran äntligen hemmavlogg skulle man väl kunna säga. Vi har ju snickrat här på kontoret och det har blivit schysstare måste jag säga. Sen så har ju ni varit jävligt smarriga. Ni har nominerat oss i Guldtuben, årets humor. Vi känner oss jävligt nöjda med att vi kan kanske ta hem ett pris. Och det vore ju fan grymt som fan att hålla i en sån där liten ost. För det är typ en ost som är ett pris liksom. Ett pris skulle ju bara vara som glasyren på den lilla munken som man har på skrivbordet. Och det är någonstans där vi nu vill dra igång en kampanj. Och kampanjen går ut på att ni ska rösta på oss i Guldtuben såklart. Så om ni känner så här RMM, de är jävligt sköna, de är jävligt bra. De förtjänar verkligen årets humor. Då tycker jag att ni ska in och rösta på oss. Ni kan göra det idag, imorgon eller fram till den 18 mars. Men från mig, grabbarna, vill jag säga god afton och god
Suare.